Tagga. Taggad. Du får joina the one true lobby. One lobby to queue them all. Ja. Kom in en till så kan jag gå och stänga fönstret. De har tagit bort Negge, vår revolver. Va? No! Negge is not available in this mode. What? Det är lugnt, det är lugnt. Vi har fake Negge. Tar du inte? Sista i sight. They call him Pedro. Är du död? Ja, jag hade inget ljud innan. Nej! Jag har ljud när... Jag har musik när gamet börjar, när jag blev klart och nu är exakt gamet. Pedro! Ja. Aj! Den är ingen av oss. 66 på landa. Go! Get him! Get him! Get him! Det var en! Det var en! Ja, alene! Fy fan, du är dålig! Two apps. Slipper det här jävla lagget som jag har. Fan, har du suttit här i window mode eller? Ja, window borderless. Ja, window borderless. Det laggar de går. Han kör ju Windows, det är därför. Ja, precis. Ja. Det var mitt. Efter dig, Vicky. Ja, gör det. Rushy, rushy. Brushy, brushy. Ja, det är folk på bananen då. Okej. Okay. Jag tror att det är lite irriterad den. Hur fan går du att missa? Fan! Han ville inte komma ut där. Bombban. Blekfis, löp till banan. Fuck. Satt du och sov där, Viking? Ja. Shit. Va? Gud, va? Missar du mig? Jag fick jag vänsterklick och drog knylen. Skjuter du med skrollen eller? Nice. Någon ska ha en AV? Ja! Jag kan ta den! Åh, tack! Jag kan spela huvudet av den, Viking! Kablammers! Oops. Fuck. På en banan. Då kör vi. I alla fall en. Kommer man lagga sig förbi den turen? Ja, ja. Alltså det funkar ganska flawless, känner jag. Apartments. Jag slängde HE, du slängde HE, jag fick kill. Ah. Ja, men typ. Jag har råd med AWP och ett decoy. Nice. Vad är det som kan? Okej, wow. Wow, vad jag ser grejer här inne. Decoy's out. Va? Men vad fan? Ja. Ja.
Vi leder ju stort. Det står ju för fan 11-2 till oss. Alltså de suger ju. Nej, det är som... 80. Ja, han pushade snabbt. Jävligt snabb där. Japp. Nej! Jag skulle ju hämnas! Där hullade jag om. Det här är för barn. City clear. Fuck. Fuck! You mean the toaster? Yeah. I'm playing on my potato. Your toaster potato? No, I haven't upgraded yet. No, how do I buy it with this thing? Thing? Är det dags? Inte igen. Okej. Okay. How do I aim? Snyggas. Nice. Två där i banan då. Tre där i banan då. Low HP, banana! Det är bara att se kort på botten. Det går fint fan. Det blir ju uppe kort på botten. Men det är lugnt. Jag fick en AWP med en MP4. Va? Ja, en liten submachine gun. Jag fick typ 4 kills med den. Jaha. Vilken du kan gå. Ja. Shit. Det är typ första gången som bara går igenom en gång på evigheten. Jag kände mig snäll idag. Mm-hmm. Oh. You can have mine, it's okay. Oh, thank you. Go see. There, hi. Sorry about that. One short one in the window. Clutch or key? Hey. Well, that was quick. I think it's cheating. Just bring on day. Alltså det är fan vad snabba de här på att rotera. Ow. Map. Map. One short. Han är på andra sidan i connector. Mot dig till. Men ruffa du. Ja, gör det. Ja. Herregud, vad hände? Harry! Nice. Coolt. Oh.
Mycket bra, mycket bra. Vad siktar han? Jo! Avvacklig. Då plant. Bra smoker, Larsson. Nice. En AV här, om man kan ta den. Skicka den där. A igen. P igen. A. A seems clear. Curtis. Nice. Stor bit fucking ingefära i munnen. Då var fan som att ta en fet jävla sats. Jag har så många frågor. Ja, jag känner mig clear. It's me, it's me. Coming. Bruh. Går genom apps. Går jag inte om dem då? Hej då. Snyggt. Hej då. Tetris 2. One from Palace. Bomb is Tetris. Fuck. Checking corners. Flash. Smoke. One on it. Och i sista rundan. Han var där inne. Hade jag kommit runt där och inte slagit i min mina hörlurar, så hade jag klivat honom i ryggen och fått honom. Det hade varit så värt. Vaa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